titta på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Fröberg har ju för övrigt också med sig någon sorts present. Ska vi ta det nu? Ja, det gör vi! Ja, men herregud, vi ska inte vänta med presenter. Nej, Isabella är mer glad. Du är mer glad än jag och Jakob. Men jag har tänkt igenom det här så noga. Jag kan börja med dig, Jakob. Ni får olika grejer nämligen. Wow, ja. Oj, det här kan bli jobbigt. För några veckor sedan så pratade vi om... Kolla vad glad jag är. Ja. För några veckor sedan så pratade vi om att du tappade bort dina nycklar. I dörren, kommer du ihåg det? Ja. Och jag tänkte så här, för att du inte ska tappa bort dina nycklar i framtiden, så har jag löst det här genom att du får en nyckelring. Med Eiffeltornet. Eiffeltornet i guld. Men sen så tänkte jag att jag vet ju inte om du är en guld- eller silvermänniska. Guld blir bra. Men så du kan få den också. Får jag en till? Ja, så att du kan välja lite till din outfit och så vidare. Jättefint. Eller så kan du göra om dem till örhängen. Titta. Gud, vilken liten slampa du ser. Ja, ska vi... På kampskottgalan. Ja. Tjena grabbar. Helvete. Det var supertack. Ja, det var ganska lite faktiskt. Nej, det var bra. Det är en väldigt stor påse kvar till mig. Ja, men din grej är lite större. Ja, men det visste vi redan. Så dålig, nu får du ju present längre. Du är ju lite modekille, kan man säga. Du har ju ett eget klädmärke och allt här. Så då tänkte jag att du ska ha något väldigt moderiktigt från Paris. Ja. Och vad är bättre än en basker? En äkta svart fransk basker. Jag har aldrig haft basker. Hur... Men det är bara det är som en mössa, det är bara kanske att hörlurarna måste av. Ja, jag fattar att hörlurarna måste av. Jättefint. Så. Du ser lite fransk ut. Gör det. Ja. Bonjour, monsieur, madame. Welcome. La baguette. La baguette. Look at my la baguette. Du klär dig den där. Gjorde jag det? Ja, faktiskt. Ja. Jag tycker du skulle ha en lite mer så här militärisk stuk på den. Hade jag inte det nu då? Ja, nu är lite mormor Agda. Fixa det där lite i pausen Vi kollar lite i pausen sen. Ja. Här står jag med min... Gud vad dåligt jag hörde här på det här örat helt plötsligt. På grund av en basker. På grund av en basker. Skit i det nu. Det är fin i alla fall. Tusen tack. Var så lite så. Du får en kram sen när jag kan lämna mixerbordet. Ja, snällt. Den här dagen är ju inte vilken dag som helst utan... nej, det är inte din födelsedag, Jakob. Men nice. Det är fredagen den 13. Dun, dun, dun. Och då kände ni till massa information om fredagen den 13. Som jag inte kände till. Jag har ett papper här också. Ja. Som jag ska bara lite snabbt läsa innan till. Varför är det något speciellt? Ja, varför är fredag den 13? Men ni kände till exempel till att i flygplan så hoppar man över rad nummer 13. Det kände du till, Jakob. Jag hade ingen aning om det här. Nej. 12, 14, tjuff. Ingen 13. Ja. Har du någon så här typisk 13-dags grej, eller fredag den 13 som du känner till att på hotell där... hoppar man över? Nej, men jag har läst ju här nu att en utav som man tror kan vara anledning till att det är fredag den 13 är ett otursdag är ju för att Jesus hade 12 lärjungar och den 13:e Judas då var den elak, en snacka skitan och grejer. Precis. Det kände faktiskt jag till. Det finns andra hypoteser också då som säger att fredag den 13 är en otursdag. En hypotes grundar sig på ett betydande antal ordersmedlemmar från tempelheroden som blev fängslad av Filip den 4:e av Frankrike fredag den 13 oktober 1307 på order av påven Clemens den 5:e. Gud, det var som en historielektion det här. Ja. Ja, men det man tänker på, om 13 är ett ortusnummer, men fredagen den 13, varför blir det så mycket värre då? Varför just fredag? Jag kan inte berätta det. Det här är Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radion.